våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Missa inte filmen Dvorak den fantastiske i serien Filmer på väg som startar om 45 minuter här i tvåan. En berättelse om en cirkusklan som tittar tillbaka på sitt liv. Och nu ett brett utbud av musik när vi beger oss till Ungern och festivalen Euromusica där den svenska gruppen Väsen är en av de medverkande. Välkomna till Säkersfärvar i Ungern och årets Euromusica. Euromusica det är en tv-festival för folkmusik som flyttar runt i Europa och visar inte bara hur folkmusiken varierar utan också lite mest sättet att presentera den i tv. När folkmusikvågen drog fram i Europa på 1970-talet så var den som starkast här i Ungern. Och det var bland annat en reaktion mot att den ungerska folkmusiken höll på att tystna när den zigenska minoritetens musik var mycket, mycket levande. Och folkmusikvågen här, danshusrörelsen som den kallades, den har bland annat avsatt sådana här institutioner som det här danshuset i Säkersfärvar. Det är som ett folkets hus med folkmusikalisk inriktning med mycket aktiviteter bland ungdomar, tonåringar. Och det är runt det här danshuset som årets Euromusica utspelar sig. Ungerns internationellt mest kända folkmusiker, sångerskan Marta Sebastian, har också uppträtt här i Sverige. Transylvanien täcker gränstrakterna mellan Rumänien och Ungern. Så det är inte så konstigt att ungerska Marta delar repertoar med rumänska Tarysnyas. Csingott kit ragyogó szemébe, de
masula lisa ja hoi mas no kyllä liibe mas kotingo tvilagus kiksä liibe se verje me kodista note on jado mirti naitoit polondu ja kutano kukiale tyssä ja hoi tsendine sypolevil sädäs vabam kitita ikse Jag har ju märkt att bland alla grupperna här så får ni liksom nästan den mesta uppmärksamheten så där musiker och musiker emellan. Vad tror du det beror på? Ja, det vet inte jag om jag är den rätta mannen att svara på. Men det kan ju bero på att vi är bra på att spela. Men sen är det väl kanske det att vi i sånt här sammanhang så är vi ju helt professionella musiker som gör en enorm massa konserter varje år på olika ställen. Vi är inte liksom ovana att åka på sånt här. Så vi har ju det finns en, liksom en rutin. Att man är liksom närvarande på scenen på ett annat sätt kanske. Som avspeglar sig också till andra musiker. Sen är det ju kul musik, tycker jag. Tycker väl de också, antar jag. Makedonier som fick tag på Olofs nyckelharpa, det tyckte jag var lite intressant. Han var en sån orädd makedonier som spelade förut 20 olika instrument, tror jag det var. Och när han fick tag på Olofs nyckelharpa så filade han på imponerande mycket på en av strängarna i alla fall. Och det tyckte jag var lite intressant. Det är många som kommer fram till dig och vill titta på din nyckelharpa och känna lite grann på den sådär. Det är ju ett vanligt problem när man åker utomlands. Få ha den i fred, så att säga. Nej, men den väcker ju mycket stor uppmärksamhet överallt i världen där man kommer. Där de aldrig har sett något sånt här. De tycker det är konstigt. Det är som en hund med fem ben eller någonting. Det är lite intressant att titta och känna. Men sen vänjer de sig och då får man ha den i fred.
En av spelplatserna i folkmusikfestivalen Euromusica var katedralen i Säkersfärvar. Och här får vi höra DD Synthesis från Makedonien med sin ledare Dragan Dautovski. Euromusica utspelas alltså den här gången i Säkersfehervar, 60 km sydväst om Budapest i Ungern. Det är en gammal stad, en gång kröningsstad för Ungerns kung. Och än idag finns här en mysig stadsmiljö som domineras av hus från 1600- och 1700-talet. Thank you.
Den italienska gruppen La Sedon Salvadie spelar musik från sin hemtrakt i östligaste Italien, Venezia Friuli. Vi följer med dem på en rundvandring genom centrala Säckersfärvar tillbaka till katedralen. Thank you.
che tu sposterai si redentor, il salvator, il creator di tutto il mondo, il creator di tutto il mondo. Norska musikerna Ronny Kjåsen och Sturla Eide Sundlim från Tröndelag har spelat ihop i snart 4 år med sin lite vågade kombination av hardingfela och dragspel. Från Slovakien kommer mladost. Det ovanliga instrumentet heter fojara och kommer ur den slovakiska hedertraditionen.
Andra länder, andra kulturer och andra sätt att spela dragspel. Josan Goikoetxea heter dragspelaren i den baskiska gruppen Alboka. Thank you.
Svenska väsen med Olof Johansson, Mikael Marin och Roger Tallroth blev faktiskt mest uppmärksammad på Övre Musica i Ungern. Och det var inte bara på grund av Olofs nyckelharpa, ett instrument som saknar motstycke i världen. Thank you.
börjar bli dags att lämna danshuset i Székesfehérvár i Ungern och folkmusikfestivalen Euromusica. Festivalen reser nu vidare med nya musiker till ett nytt hörn av Europa. Nästa gång så är det 1000-årsjubilerande Trondheim som bjuder in.